Och jag får anse mig redo i princip nu. Perkele, satane, kekkonen. Det är väl så man säger. Jag tror det är så man pratar i Finland. Ja, har stora kniven! Det är absolut så man pratar i Finland. Det låter korrekt i alla fall. Kvinnan i Finland är heller homofil. Hon har skägg på sin fläskfläpp. Hon skäds inte några kilon. Du vet att det är en sport i Finland att bära sin fru. Ja, ja. Och du vet att jag spelar in det här innan ditt jobb får höra allt du säger. Det där kan de få höra om de vill. Det är Ola Aurels låt som han kallar för Finlands nationalsång. Det ligger antagligen mer i det än vad finnarna själva vill erkänna. Vi får fråga Kintaro om det. Han har hört den många gånger och han tycker inte om den. En liten trevlig visa om hur Finland är världens minst bögiga land. Alltså, det ligger faktiskt någonting i det. Inte att säga, alltså... Jag vet inte, det är en svensk som gör sig lustig på Finlands bekostnad, men... Det är ju väldigt kul. Ja, det går inte att säga någonting annat faktiskt. Får se nu här, nu ska vi ha lite domedagen och så lite mindre domedagen. Och så lite hejsan, mindre domedagen låter mycket trevligare. Vad sa du? Mindre domedag låter rätt trevligt faktiskt. Mindre domedag är faktiskt rätt trevligt. Det finns bara ett problem med den. Det är att jag har inte spelat Wargame på så länge så att jag inser att hälften av mina unit placements är fullständigt åt helvete. Vilket innebär att jag kommer att vara tvungen att göra om lite av den. Ja, ja. Låt med hakorna, det kommer säkert gå bättre. Alla tre. Får se nu här. Vi ska nog inte göra så, och sen så ska vi nog inte göra så, och sen så ska vi göra så. Jag har hört att det blir bättre om man gör på det viset i alla fall. Undrar så flundrar om jag kan komma undan när jag gör det här. Nu försöker du bara härmas. Va? Så. Vid Jupiter, vi har dem. Har du följt en serie som heter Time Commanders förresten? Nej. Jag kan ha tipsat dig om den. Ja, jag har bara inte... Det är typ en kommitté som spelar Rome Total War och senaste säsongen så spelar mot varandra. Det är jättekul. Det finns... Den gamla serien var för sig roligare för då spelar de mot tekniker som efterliknade hur styrkorna verkligen skulle ha agerat i riktiga livet. Vilket är fantastiskt underhållande. Men nu i senaste säsongen så spelar de då mot andra lag. Och det är faktiskt precis lika roligt som det låter. Framförallt om man gillar strategispel. Det låter kul, det är bara att jag har ju aldrig varit ett fan av Total War. Fast man behöver inte vara ett fan av Total War, därför att de återskapar... De spelar inte själva spelet, utan de har då verbala kommandon. Jaha, det är en sån variant. Ja, så det, och till en början hade de dessutom två generaler, fråga mig inte varför, men... Den saken gjorde de så av med rätt fort. Eller inte rätt fort, men de gjorde så av med den i alla fall. Så nu har de bara en general och två löjtnanter då som får befäl över olika delar av styrkorna. Ja. Det låter lite mer trevligt. En whoopsie daisy. Vem fan släppte ut kattjäveln? Who let the cats out? Ja, vad har vi gjort?
Borde jag vara orolig över att jag knappt ser någonting av vad du har på planen? Skulle jag gömma allt i en enda skog? Ja, det skulle du faktiskt. Darva Jeppi, det här slutar som vi tre riksröset. Med en stor jävla gräshög. Men sluta skjut på mina flygplan. De har inte gjort dig någonting ännu. Jag är irriterad över att du missade och ändå utplånade gubbarna som stod in the general vicinity. Alltså det är ju därför man har de där gigantiska bomberna. Jag ville bara ha det sagt. Det är liksom hela poängen med dem. Det är mera, vi tar någon som har druckit på tok för mycket Koskenkorva. Kör ett plan någonstans i närheten. Och sen så hoppas vi på det bästa. Det är liksom vad hela det planets strategi går ut på. Jag vill också påminna lite vagt om att han kan, eller farbror kanske borde vilja ta lite terräng innan. Det finns gott om tid. Det är just det jag är orolig för. Men din omtänksamhet uppskattas. Det är inte omtänksamhet, det är snarare jag är orolig för det jag inte kan se. Det är väl ungefär samma sak. Oui, monsieur. I concur with Charles de Gaulle. Ah, där hade vi någonting också. Mina stippar gjorde ett väldigt halvhjärtat. Det känns lite som att min helikopter kan ha kommit något för nära där, alltså. Vad fan, har de där stridsvagnarna automatkanoner? Ja. Alltså, fransmännens stridsvagnar är rätt trevliga i och med att de är rätt starka. Men de är också glass cannons. Det innebär att de är verkligen sårbara för att bli utslagna. Jo, och därför har man också tyska stridsvagnar. Fan. Är det någonting jag inte riktigt vill ha att göra med just nu så är det tyska stridsvagnar, om jag ska vara helt jäkla ärlig. Jag tycker inte om hela grejen med tyska stridsvagnar. Säger killen som har tyska stridsvagnar från andra världskriget. Eller storm är väl snarare stormkanon. Det beror ju lite på... Stuk 3 är stormkanon, det måste väl ändå erkännas. Det är väl en väldigt, väldigt fin linje mellan vad som är en stormkanon och vad som är en liksom... Stridsvagn. Fast jag har hört eller definitionen som jag har hört är att stormkanon kan du inte vrida tornet på typ. Nej, men då faller också stridsvagn S eller 103 under. Ja, det är just det som är hela poängen med den. Alltså det finns väldigt många utländska experter som anser att stridsvagn S inte är en stridsvagn utan en tank destroyer. Vad står det? Ja. Sen vet ju inte folk vem som har rätt i den saken. Utan det handlar ju också lite om att jag har fullständigt tappat bort vad det är jag behöver göra. Kanske lite Sergej och så lite sådant då. Ah, nu gapar finnarna om någonting igen. Vet du vad finnarna gapar om?
Ah, där förklaras det. Jag var lite så här, men vad fan, jag har inte gjort någonting ännu. Visa. Ah, där hände det. Training cancer. The purse! The French are coming! Det är lite antiklimaktiskt att jag fick dem så jäkla långt bara för att bli upptäckta så sent. Innan de hann göra vad de skulle. Men, det är smällan man får ta. Om det är en tröst så har jag nu några eldkasta gubbar som inte har så mycket bättre för sig än. Det är ingen tröst alls faktiskt, därför att eldkasta gubbar brukar man hitta någon användning för sig. Å andra sidan, jag slog ut deras transport alltid något. Precis, nu står de där och gör lite mer. Din små stridsvagnar må ha haft automatkanoner, men ledsen. Men inte ledsen. Ursäkta mig. Bli inte sjuk, det är inte trevligt. Tack. Har du några andra? Andra klokheter och visdomar att bjuda på? Som till exempel att spisen är varm eller att... spisen är inte varm därför att till skillnad från dig stänger jag av min spis när jag inte använder den. Ah, där hade vi en mirage. En liten 2000. Haha, du missade. Det hade nästan varit kriminellt om min draken där faktiskt hade fått dem. Det hade varit lite väl. Jag menar, J35S har i princip världens mest obsoleta jaktrobot. För visserligen är Sidewinders rätt bra, men de radarstyrda robotarna som de har är fan med inte bra alls. Kommandomar in. Lit. Jag undrar om det finns fler. Kan man inte. Absolut inga fler där. Nej då. Men vi inte kolla. Behöver jag inte. Gå där ifrån. En sak som faktiskt är rätt trevligt med de flesta av finnarnas styrkor, det är hur mycket av det som faktiskt är gjort för att användas i skog. För vissa av de lite större stridsvagnarna, de har ju problem med skogsområden. Och det kan man i alla fall inte säga att finnarnas stridsvagnar har. Sen så är finnarnas stridsvagnar generellt skit, men det är en annan fråga. Det får vara någon annans problem. Vi minns ju. Det här, tycker du verkligen att du ska hålla på att bomba mina stridsvagnar? Ja. Så kan vi inte ha det. Faktum är att jag tycker att vi kan ha det. Ja, fast jag håller inte riktigt med om det. Jag hoppas att du förstår. Nej, det är därför vi är i krig. På tal om det, vad gör Frankrike i Finland egentligen? Jag är ingen expert på geografi, men jag tror inte vi är i Finland. Tänk då, I don't think we can sustainable. Fransmännen och kvinnorna bestämmer sig för att ha ett krig. Ja, vart ska vi ha det? Är vi åkt till Vietnam? Du menar Indochina? Mer eller mindre, ja.
titta, Jesus! Och titta, fan! Ja, det är vad du kommer säga om bara några sekunder nu. Och till mitt infanteri säger jag bara, åh titta, danger close! Det roliga är att jag tror att dina stridsvagnar kommer att överleva det här bättre än mitt infanteri gör. Det värsta är att jag hade rätt i den analysen. Jag har 5 gubbar kvar där liksom. Så snällt av mig att tänka på dem innan jag kallar in flyget. Har han lite gun tanks någonstans där eller vad? Eller inte gun tanks, de heter ju någonting annat. Någonting tyskt. Någonting mustigt. Någonting mustigt, ja. Jag tror jag hänger här ett tag. Jaha då. Vad jobbar du? Har du onda planer på att stå den där själv vid tillfället? Vad sa du? Har du planer på att ta över den där vid tillfället? Dessvärre så... Ah, Flakgepanza! Heter de. Joko är bara med. Precis. Jag vet inte vad han sa där, men han lät arg, så jag antar... I am one with the force and the force is with me. Min goda herre, får du ursäkta, men jag hade faktiskt inte tänkt att överlämna stället helt utan panserkamp. Och eftersom panserkamps bäst förs med raketer, så... Men lägg av med det där! Jag tycker inte om när du beter dig på det där viset. Åh, det där var så infernaliskt störande. Jag hade precis skulle få raketerna att träffa. Och vad händer? Jo... Sikteslinjen bryts. Av rökgranater? Nej, av ingenting alls. Man kan inte alltid få allt. Men nu har jag i alla fall hanterat den saken. Inte kul alls det här alltså. Kära kanonskyttar, kan ni snälla dricka vodkan efter ni skjutit istället för innan? Det vore så mycket bättre då. Förstår hur du tycker.
Jag tycker ditt infanteri är lite sött, framförallt eftersom jag kan faktiskt ha förberett för att jag såg ditt infanteri där. Loppo. Jag tror det är ett finskt ord som betyder någonting, men... Alltså, det betyder säkert någonting, men... Jag tror att det betyder någonting i slut med ett klart slut eller någonting sånt. Yes! Men det är väl de där fortfarande? Vad har vi sagt om sen? Hur? Du lärde mig hur. Alltså jag hatar verkligen när man tror att flygplan ligger på en fin, effektiv liten... Ja, ah, fan, nu slog du ut mitt man vehicle bara för det. På en fin liten anfallslinje så händer absolut ingenting. Jag tror de är beredda att sjunga Lusse Lelle snart. Men stick iväg, fäll bomb eller stick iväg, gör inte bara något av det liksom. Det bästa, det som jag tycker är så mysigt med franska vagnar är hur bra optik de är. Det tycker jag är omysigt, men hur många helikopter det är? Jag tänkte att jag behövde förstärka. Med tanke på Herns förmåga så tänkte jag att det var bäst att förstärka. Med några enheter som kanske kunde se till att farbror visste lite hut. Men här på hans förbenade artilleri, alltså. Slutarna kommer ju alltid ner till artilleristen och hans gevär. Mer eller mindre. Jag tror jag vet vad han sa där, men jag är inte säker. Det kan ha varit någonting om vurstar. Det är inte helt omöjligt. Nej, precis. Joo, no, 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 no.
Whoops. Ja, vi har inte mycket hästar i Finland, så vi byggde några av stål istället. I det här fallet då köpt av England, men... Detaljer. Precis. Jag vet att du flyttade tillbaka dina flakpanser för att skydda dem, men det kan ironiskt nog ha gjort striden någorlunda mer jämnt till min fördel. Den här flakpanser är faktiskt rätt okej mot markmål. Problemet är bara det att deras ammunition tar slut så jävla fort då. Åh, ditt flygplan försvann. Och jag tror att du precis bombade oss båda ur existensen där faktiskt. Gode herre och hans artilleri. Kan vi verkligen ha det på det här viset? Det är frågan man får ställa sig. Ja. Är du spelig på alla mina? Det är faktiskt upp till dig. Ja, så är det. Men då säger jag att vi inte får ha det på det här viset. Och då förbjuder jag dig att använda ditt artilleri helt och hållet. Fast det säger jag bara för att det här däcket inte har något eget artilleri. Räknar du helt och fullt med att flyget ska täcka upp det? Nej, för flyget täcker inte upp det. Det är det. Jag kan inte ens uttala det här. Jäckare, jäckare! Varför är det inte ni den ni ska vara? Kammarjungfru Järfi. Vad syst... varför har jag skickat... det är inga problem. Det visar sig att jag kan nog ha användning för det där i alla fall. Jag hade ett flyg inne nämligen och tänkte att... Alltså kära flygplan, kan du bara göra det jag vill att du ska göra? Så, tack så mycket. Och givetvis kommer det för sent också. Så eventuell skada som görs kommer bara vara på mina killar. Nej, vi fällde tydligen aldrig någon bomb heller för den delen. Och det var väl trevligt? Jo, bomben fälldes, den var bara lite försenad men ingenting hände. Oh.
Då så, vid Kekkonen. Det här var roligt om man faktiskt böt namnen på uppdragen till Kekkonen och Alfons och Perkele. Hur jävla otur får man ha? Det är verkligen otur på högsta jävla nivå. Men å andra sidan, nu kan vi få en liten fin landstigning här. Skjut saker! Åh, nej, den här var vi inte med på. Nej, det brukar inte vara så vanligt att det här sker så sent i spelet. Så. Vilket var lite det jag hade hoppats på också. Det är frågan. Ja, vad är frågan? Du hade verkligen otur där alltså. Hade du? Nej, du. Du upptäckte det precis i tid då du eventuellt hade kunnat göra något åt det. Problemet är ju bara det att jag tjänar på att... På att jag inte är rädd för och inte riktigt vet vad jag vill. Nej, jag tjänar på att du inte har din lilla bas där. Ja, alltså... Jag har visserligen betalat priset för det med majoriteten av mina helikoptrar, men priset får faktiskt anses vara relativt värt att betala. Ja, alltså du har ju vunnit den här matchen totalt. Totalt återstår att se, men... Alltså, i princip allt du har som just nu avancerar, avancerar just nu på väg in i ett försvar som kommer kunna hantera det. Framförallt så skulle den raden vara mer sann om den här förbannade avian kunde få för sig att faktiskt fälla lite bomber, men den verkar inte vilja fälla några bomber, så... Och nu fällde den en bomb bara för det, och det var här liksom... Grynutslaget där. Hårda strider. Thank you.
Jag gillar hur helikoptrarna och stridsvagnarna bara kör förbi som att de där fransmännen inte ens får problem. Ja, det tog ett slut. Japp. Good game. Ja. Oh.